Jag menar, bara för att man är 50 så, man är inte gammal, utan man är bara för tidigt född. Så där en 20-30 år. Jag minns när min egen farsa blev 50. Det var tamme fan igår. Men vem vill sitta och vänta att doktorn ska berätta för en hur man mår? När det är dags att hoppa av sitt ekorrhjul, leva livet och ha lite kul. Bara skita i kärring och husamortering och strunta i att gräva om någon dränering. Slippa att jämta något barn man ska hämta. Bara skita i alltihop. Tänk att köpa en röstresa ner till Ibiza och klämma en pilsner och äta en pizza. Kanske få nosa i någon tanga trosa. Bara skita i alltihop. Men tänk då man blev sjuk, det är sånt man aldrig vet. Tänk om man låg och dog där i sin ensamhet. Långt från bekanta, långt ifrån vänner och långt ifrån hennes. Vet hur man känner och vad man behöver för att allt ska gå över. Så skita i allt för allt blir något som jag skiter i. Tror de en fan att jag händer att dagen ändå skiter i alltihop. Tänk att byta sin Volvo mot en Kawasaki och sen ha en liten blondin som satt bak i och höll den runt livet. Tänk er i perspektiv, bara skita i alltihop. Men tänk en sån jävla smäll om man skulle slå runt. Tänk ännu värre smäll om hon inte kunde nå runt. Men ingen annan tror jag nog att jag tänkte.